Jag är alltid partiledare på ett sätt. Men just i kyrkorummet vill jag få lov att vara en kyrkobesökare. Hjärtligt välkomna till podden Dagens Människa. En podd där vi pratar om tro och existentiella frågor med kända svenskar. Och dagens kända svensk är Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch. Exakt, och det är ju en person som man har ryckt i och skickat förfrågningar till under ganska lång tid. Så jättekul att hon kunde ta sig hit till podden. Och det blev hon väldigt, väldigt så här skrattig och liksom uppsluppen start på samtalet. Ja, alltså givetvis så måste vi prata lite politik. Och vi vill ju kanske framförallt veta vad Ebba liksom tror och vad det är som driver henne och allt det där som vi brukar prata om med folk. Men sen så råkar vi då i början trilla in i en utav liksom många faktiskt lite märkliga skriverier om henne under året. Och det var den här då att hon skulle haft en relation med Markoolio. Det kändes oväntat och lite spännande. Ja, men precis, det var lite galet rykte som tyvärr verkar vara felaktigt. Men vi var tvungen att kolla i alla fall. Det är så många som har frågat mig nu ändå liksom. Ja. Är det sant? Jag bara, vadå? Ja, men det här med Markoolio. Det är lite så här, det spelar ingen roll hur osant det är, så är det ett rykte som är lite för bra för att inte liksom, ja, ta fart. Vi drar till fjällen. Välkommen hit, Ebba. Tack så mycket. Det var ju otrolig rivstart här känner jag i samtalet. Man skulle nästan ha önskat att lyssnarna fick höra, ja, allt som pågick. Jag har kört en hel podd innan podden här. Ganska ostel start, måste man säga. Är du alltid så här, eller är du mer sammanbiten när du kommer till andra poddar? Liksom? Nej, men det beror väl på... Jag är som jag är. Nej, men det beror väl lite grann på sammanhanget. Nu vet ju jag att jag inte ska släppa skarp nyhet och dra mina beräkningar och hur det här påverkar statsfinanserna på lång sikt. Jag vet att det inte är syftet med den här podden, och då går det att släppa garden lite mer. För syftet med den här podden, det är ju att prata om Markoolio. Ja, exakt. Ja. Länge. Ja. Markoolio. Det är ändå årets märkligaste nyhet för min del. Det har varit många konstiga nyheter, men det är ändå årets märkligaste nyhet. En person som jag överhuvudtaget inte har träffat under det här året har det varit stora rubriker om. Otroligt speciellt såklart. Men utöver det då, så kanske pågår en del annat. Vad rör sig just nu i ditt liv? Det är jul på gång, det är liksom pandemi. Hur är de här dagarna? Det är en lätt terapeutisk fråga som går att svara på i många olika perspektiv. Men just nu, man är lite sleten ändå efter det här året. Så jag ser fram emot julledigt med mina barn och min lilla familj. Och dagens största bekymmer utöver jobb, det är ändå hur jag ska få tekniken runt min gamla julgransbelysning att funka. För det upptäckte jag när jag hade klätt hela granen igår, att kontaktsystemen funkar inte i det nya, ännu ett temporärt boende som jag bor i nu. Så det ska jag försöka lösa innan jag hämtar barnen på förskolan i eftermiddag, är tanken. Men jag är på en bra plats. Ja, jag har det bra efter... det har varit ett väldigt turbulent år jobbmässigt. Många stora utmaningar. Att förhålla sig till politik på ett sätt som... ja, de flesta beslutsfattare inte har behövt göra alls. Det har varit svårt. Och det har varit också svårt, tycker jag, att parera mycket av många politiska beslut som har behövt fattas. Men samtidigt också att det har varit så mycket, ja, men ganska existentiella frågor ändå som har rört sig hos befolkningen. Alltså, vi har pratat välmående och ensamhet och isolering på ett sätt som vi inte är vana vid att göra i politiken. Annars. Men på ett rent privat plan så har jag haft ett, på ett sätt ett turbulent år, men på många sätt ett väldigt bra år. Jag har fast mark under fötterna och känner att jag har mina prioriteringar rätt. Jag vet vad som går först och känner att jag är på en ganska trygg plats i livet, även om det är många yttre faktorer som är röriga och inte utan orosmoln på himlen. Det här är ditt första år som du har levt som skild, tvåbarnsmamma.
Hur gör man för att ha liksom fast mark under fötterna då? Jag tänker att det skulle vara superskakigt att vänja sig vid en helt ny situation. Liksom. Mm. Men det är mycket som har varit väldigt nytt och annorlunda, absolut. Men jag tycker att, apropå vad vi inledde med och vad som står i tidningarna och vad som kanske är en yttre bild och vad som är den inre sanna bilden, så 2019 hade jag ett år som kanske i tidningarna såg väldigt starkt ut, om man liksom tittade på yttre faktorer, och KD var uppe på 13% i valrörelsen, och det var väldigt mycket som alltid turbulent i politiken och i jobbet, men väldigt mycket som hände som såg till synes väldigt, väldigt bra ut. Men det var ett av mina tyngsta år någonsin. Och i år har det kanske sett mer turbulent ut utifrån, både jobbmässigt och privat, men jag har haft ett av mina absolut bästa år. Och det är ju, jag kan ändå relatera till väldigt många av dem då som har på ett annat sätt än vad man kanske hade gjort om det inte hade varit en pandemi upplevt ofrivillig ensamhet under det här året. Samtidigt så har jag mina två fantastiska barn, och det ligger otroligt mycket sanning i det här att det är stor skillnad på att vara för sig själv och att vara ensam. Och det är klart att ibland har även jag känt mig ensam under det här året, eller och framförallt saknat gemenskapen att kunna umgås och prata med andra. Jag har haft vänner som har gått genom väldigt svåra saker, en nära vän som har kämpat mot cancer under det här året. Att inte kunna åka hälsa på henne, hålla om henne, utan att veta att jag till och med utsätter henne för fara om jag skulle göra det. Det är ju en väldigt märklig situation. Men jag har inte varit glad varje dag. Det har varit många svåra problem under det här året. Men jag skulle till och med gå så långt som att säga att jag är lycklig, fast jag är själv. För att just, jag känner att jag har koll på vad som går först. Ja. När du beskriver det här liksom fasta marken under fötterna och vad som går först och sådär, kan du utveckla det lite grann? Vad vänder du dig till när det är tufft? Men jag har många olika källor där jag går för att fylla på eller kalibrera om, som jag brukar säga det. För jag har en grundkompass som alltid har varit ganska stark och klar. Men så kan ju det där bli grumligt ibland, och då behöver man gå in och finjustera. Lämna in den där värdekompassen på service lite grann. Och det kan vara allt ifrån samtal med familj och vänner. Vi pratade innan podden drog igång om naturen och skogen. Och att det har varit ett tacksamt år att tycka om. Skjuta av lite. Ja, det också. Men att jaga och att vara uppvuxen med en norsk pappa som har lärt en att alla norska barn går på tur. Och att hitta, jag hade en farmor som jag döpte efter Ebba, som också hade just filosofin att så här, jo, men skogen är min kyrka, så hon alltid, och jag kan förstå det ändå, lugnet, stillheten, och att man hör det som rör sig på ett annat sätt när man är i skogen och naturen. Sen betyder musik jättemycket för mig, och det har nog också sin grund i liksom i kyrkan och att min tro, och att min tro många gånger också tagit sig uttryck genom sång och musik. Här borde vi kanske ha nystat lite mer det här med kyrkan och sång och musik och Ebba Busch. Alltså, är det så att hon har hållit på med sång och musik i kyrkan, blir jag nyfiken på. Ja, men finns det liksom så här rörligt material där hon liksom leder lovsång eller spelar valthorn eller någonting, så hör av till oss i så fall. Men det är fint tycker jag att hon var så pass öppen med sin tro. Jag får ju den frågan ganska ofta, så här, var hittar du din energi, var kommer drivet någonstans ifrån? Och det finns inget rakt svar på den frågan, men det som har gjort att jag har tagit mig igenom riktigt mörka och tuffa stunder, det är helt klart min tro, absolut. Det är som ett ankare
Och det har absolut gjort att i tider där både själ och hjärta har liksom varit uppe i rymden, ändå hittat ner tillbaka till jorden och hittat den där fasta marken under fötterna, har absolut varit och är min tro. Det finns ju ett fantastiskt ställe i typ Saltaren där det står så här: när det känns som man sjunker genom dy så drog det mig upp och satte mig på fast mark. Det är väldigt fint, tycker jag. Verkligen. Men nu är vi inne och pratar om tro, Daniel. Ja, men det blev så. Jag hade tänkt att vi skulle prata om Annie Lööf och lite så här Värnamo och liberalismen och så. Nu kommer vi direkt in på tro. Vad säger vi? Hur tar den sig uttryck i varan, din tro? Men den är, jag har tänkt så här att jag får ju ändå hyfsat ofta frågor om min tro. Även när jag tycker att jag så att säga inte borde få frågor om min tro. Inte borde, alltså ja, i helt andra sammanhang? I helt andra sammanhang. Sammanhang där jag är där primärt som, jag menar, det här är ju en podd i liksom ett samtal i gränslandet. Ganska mellan, väntat. Ja, exakt. Men så har jag kunnat hamna i andra intervjuer där jag verkligen är. Jag är där som liksom partiledare för Kristdemokraterna, ett politiskt parti i Sverige. Och där jag letar lite grann efter balansen då mellan att jag absolut inte skäms för min kristna tro. Den betyder så mycket för mig och jag berättar gärna om den. Samtidigt så är jag inte där då så att säga för att berätta om den egentligen. Och jag ska också parera att en av de vanligaste fördomarna mot mitt parti är att man måste vara kristen för att vara medlem eller rösta på partiet. Och det är ju en svår balansakt. Samtidigt som jag vet att för mig har det alltid betytt mycket när man har sett offentliga personer som inte har ryggat utan som har berättat om sin kristna tro. Jag tycker det har gett liksom näring till min tro, att vara rakryggad kring den när jag har sett andra våga stå för det. Samtidigt som jag kan ibland förstå då att samma personer då kanske blir lite ledsna när jag stänger ner och markerar att ja, fast nu är jag ju här som politiker och vill gärna få lov att berätta om mitt politiska förslag. Men jag har alltid tänkt att en dag så ska jag nörda ner mig i teologi. Men landat i av rent rationella praktiska skäl, den dagen är inte nu. Min tro är egentligen väldigt enkel. Det kan vara allt ifrån att jag spelar en sång i bilen tillsammans in med barnen till förskolan på morgonen. Eller när jag står och ska göra någonting viktigt så behöver jag liksom inte ens knäppa mina händer. Men bara skicka den där tanken utav tacksamhet över att jag får lov att göra det jag gör. Eller på kvällen, man bär på oro eller funderingar över en situation eller en person som går igenom någonting tungt. Så ber jag om vishet och klokskap i hur man ska hantera den situationen. Ungefär så. Det är liksom, vad ska man säga, väldigt vardagslik. Den är inte beroende utav ett särskilt rum eller myrra eller ljus. Jag har sagt det någon gång att den är väldigt min tro är väldigt partiledarvänlig, för den är portabel och mobil, den går att ta med överallt. Och den är inte så krånglig. Det är kort startsträcka. Man älskar att det inte behövs myrra. Det är svårt att se hur jag skulle kunna leva utan annars. Ja, precis. Men alltså, jag tänkte på det här just att du också får, även som partiledare, de här frågorna, att en del av det måste ju vara det prefixet som ni har, Kristdemokraterna. Vad innebär det för dig liksom, att vara ett parti som också på något sätt gör anspråk för att ha någon slags kristen inriktning? Mm. Så för mig är det ju skillnad på kristen tro och kristna värderingar. Och i mitt fall så, min tro har ju påverkat mina värderingar och mina värderingar har påverkat vart jag landar någonstans politiskt. Men jag menar, det finns ju kristna vänsterpartister och kristna sverigedemokrater. Det finns kristna i alla partier. Men för mig, kristdemokratin som ideologi, det är en av världens största politiska liksom, idéströmningar. Och det är där, så att säga, jag hittade ju kristdemokratin i Sverige genom Angela Merkel i Tyskland. Och insåg då att okej, här finns liksom ledet med att en del partier är väldigt ekonomiskt lagda.
höger eller vänster ekonomiskt sett. En del är väldigt systemorienterade, individen kontra staten. De dimensionerna finns till del i kristdemokratin också, men utgår i första hand ifrån ett, liksom, en basuppsättning värderingar, ett värdeorienterat parti. Alla människors absoluta, att människovärdet är absolut. Vilket gör att betoningen ligger mer på just hur påverkar det här den enskilda människan, vårt behov av gemenskap, närhet med andra och det stora medmänskliga ansvaret som vi har för andra. Så för att göra det långa svaret kort, Kristdemokraterna handlar om det ansvar vi har för våra medmänniskor. Just här är det ju också som många kristna inte tycker att ni är tillräckligt kristna. Alltså att man till exempel har kritiserat er invandringspolitik, att den är för hård och liksom för okristen, inte tar tillräckligt mycket omsorg och ansvar om den andra. Kan det ibland bli liksom svårt? Alltså det här med att prata om vad är kristna värderingar, det är ju ganska såsigt och svårt egentligen. Absolut, och det är ju därför jag alltid pekar på så här, ja, men här vi hämtar liksom utgångspunkten och hur vi navigerar är ifrån de kristna värderingarna, men sen har ju det tagits uttryck i en hel ideologi och politisk ideologi. Men jag tycker att dels så, jag hör ju den kritiken ibland, samtidigt som jag också hör hejaropen ifrån människor som kallar sig kristna och kristna väljare. Och jag tycker att det är viktigt också att se att kristna är ju inte en homogen grupp politiskt. Och det är ju många gånger, det är ju väldigt intressant, men det är ju många gånger man märker stoppa 10 kristna i ett rum. Man kommer att landa olika i olika politiska frågor. Och det jag tycker har varit den största utmaningen för egen del, det är kanske skillnaden på hur jag agerar som enskild person och människa utifrån mina kristna värderingar och hur jag försöker navigera i politiken. För att bli konkret då. Jag gör ju saker och ting som enskild människa för att hjälpa andra. Dyker upp någon som är hungrig vid min dörr, ja, men då öppnar jag kylskåpet och försöker ge den människan mat och hjälp här och nu. Men sen tror jag att det är ganska många kristna som känner sig igen sig i att man har gjort väldigt mycket utav, liksom låtit sin kristna tro ta väldigt mycket den typen utav uttryck. Att man hjälper människa till människa här och nu för stunden. Och sen så är det många som känner att jag skulle vilja göra någonting mer. Och så kanske man engagerar sig i en organisation som försöker göra ännu mer för ännu fler. Eller funderar på vad är det som gör att den här människan var hungrig, hemlös, låg på gatan överhuvudtaget. Vad är det för system bakom, vad är det för situation som gör att han eller hon har hamnat där eller inte kan ta sig ur. Och det är ju så jag då försöker kanalisera mina kristna värderingar i politiken. Att se på systemnivå hur kan vi hjälpa så många som möjligt. Och där blir det ju inte helt enkelt. Så Sverige har ett ganska generöst bistånd, men som ju diskuteras hela tiden, ska man värna det där 1%-målet eller inte? Du vill ju bland annat bygga lite somaliska fängelser för de pengarna, va? Nej, inte för biståndsmedel, men jag vill värna det generösa bistånd vi har. Och jag vill använda delar utav det för att göra precis som vi har gjort i till exempel Somalien, om att höja den humanitära standarden på fängelser. Men ta 2015-2016, då använde vi en ganska stor del av Sveriges biståndsmedel till migration och flyktingmottagande i Sverige, asylmottagande i Sverige. Och det kan man ju fråga sig, är det rätt i ett läge där nöden är så stor? Nu är antalet flyktingar uppe i nästan 80 miljoner runt om i världen. Nöden är enorm. Det blir väldigt strategiskt i din roll då, att liksom, det är bättre att använda biståndet så här. Samtidigt så har du ju det här, om det kommer en hungrig till min dörr så ger jag den mat. Hur balanserar man det där, tänker du? Att man liksom inte blir så strategisk att man så här hjärtat kallnar, förstår du? För det första genom att man faktiskt möter människor som befinner sig i den situationen. Och gör det regelbundet. Man måste orka ta in människors nöd och elände och misär. Men sen är jag en sån person som
Jag känner mig inte bekväm med att berätta om det. Ibland berättar jag om de mötena. Men väldigt mycket av de mötena och samtalen som till och med förändrar en för alltid. För att du har fått lov att se elände och lidande på ett sätt som... Det kommer aldrig släppa liksom, taget om maggropen. Det är viktigt för min drivkraft. Men jag tycker att... Jag tycker att Sverige... Jag kan ibland känna att... Ibland känner vi så mycket för de som står precis framför oss också. Att vi har svårt att också kliva över på det strategiska. Men där tycker jag att politiskt och ur ett medmänskligt perspektiv så har jag en skyldighet att hitta en bättre balans där i Sverige. För att det är för många av de allra mest utsatta som inte får hjälp och för många av de som är värda ett bättre liv men som faktiskt inte har skyddsskäl som har fått lov att stanna i Sverige. Och det blir fel. En sak som vi pratade om, men som faktiskt inte fick plats, det var om det här med krist. Alltså delen av Kristdemokraterna, om det är besvärligt och skrämmer bort folk som inte betraktar sig som kristna. Och så, ja, men det verkar som att Ebba var lite vacklande där, tycker jag. Vi får se om vi ser ett namnbyte framöver. Men på tal om krist så nämnde ju faktiskt Ebba, som inte heller kom med i samtalet, din bok, Malin, Kristungen. Det var en stor stund för dig, förstår jag. Ja, det var en stor stund att hon hade läst min bok Kristungen, som handlar om att växa upp i Pingstkyrkan. Jag tänker så här, du var ju också en riktig kristunge och växte till och med upp i Livets Ord, som jag förstått att du älskar att få frågor om din uppväxt i Livets Ord. Ja, men just därför att folk också pitchade så, som att så här, hon hade ingen mor och far och hon blev uppfostrad, nej, inte utav vargarna, men liksom på Livets Ord. Ulf Ekman, det var himself liksom. Ja. Det var skägg och kastade kavajer varje dag. Ja. Exakt. Men jag tänker så här, för vi var inne och pratade om din tro. Mm. Jag blev glad att du är så pass öppen och pratade om din tro. Verkligen. Hur skulle du säga att din tro och din liksom personliga så här, teologi har förändrats sen uppväxten i Livets Ord? Alltså jag skulle säga så här att många gånger då är jag också så här, värjer mig mot frågorna om LO då som har man gått på Livets Ord, sammanfattar det så. Det blir lätt förvirrat i politiska sammanhang där LO är någonting helt annat. Här kan vi säga LO. Ja, är väl just det att jag tycker att det är spännande att de som har varit mest arga är just det, så här, man får inte lära sig att tänka själv och det är väl fel att dina föräldrar lät dig gå på en kristen friskola under tiden jag var då 7-15 år. För att du fick inte lov att välja själv. Och så sitter jag ju där i egen hög person och kan berätta själv vad jag tycker och tänker. Jo, därför att går man på skolan, då tycker man sen så här A, B, C, D, då kommer man med den här uppsättningen åsikter efteråt. Fast nu ska vi se här, du tyckte att det var fel med en kristen friskola för att man inte fick välja. Det var mina föräldrar som valde det. Ett, jag fick välja för mina föräldrar. Jag hade kunnat gå på en annan grundskola om jag ville. Två, respektera då vad jag berättar att jag tycker nu. Mm. För jag berättar för dig att jag tycker så här i den här frågan. Jag tycker så här i den här frågan. Respektera det då. Utgå inte ifrån att jag tycker likadant som X-sammanhang till exempel. Och det jag fortfarande kan tycka är liksom jobbigt, att människor då vill att man ska antingen ta avstånd eller försvara och förklara. Jag skulle säga att jag är ju också starkt präglad av mina föräldrar. Absolut. Och jag hade ju föräldrar som, ja, men framförallt min pappa hittade tron ganska sent i livet. Och som hade rest mycket, var väldigt, ja, men så här, open-minded. Jag har alltid beskrivit min pappa som lite av en liksom free spirit. Så han kunde ju fråga så här vid middagen, ja, men varför tror du på Gud? Förlåt, är det inte bra att tro på Gud i den här familjen? Jo, men jag undrar, varför tror du på Gud? För nu börjar du bli gammal nog och liksom tänka själv. Det är inte säkert att du tror på Gud bara för att vi tror på Gud. Då var jag 9. Och han, är det någonting han har matat mig med, så är det, tänk själv,
våga ställa kritiska frågor, bilda dig en egen uppfattning och så. Så jag var nog kanske inte alltid jättelätt att ha med att göra i klassrummet och sådär liksom. Alltså debattstunderna på svenska lektionerna och få lov att pröva adoptionsrätten för homosexuella eller ska man kunna ha bara burka och läsa vad nyhetsankar i SVT. Jag testade alla möjliga olika frågor och alla olika möjliga perspektiv. Men jag skulle väl säga att när jag började gymnasiet på Katedralskolan inne i Uppsala, då blev min tro och tack vare också ny generation väldigt ekumenisk. Och mycket, jag var engagerad i ny generation och credo liksom ihop. Kristna studentrörelser. Ja, precis. Studentungdomsrörelser. Och då, vi blev en ganska stor kristna på kattegrupp på gymnasieskolan. Som bestämde oss för att låt oss besöka varandras kyrkor under ett helt år. Och det var ju, hela spännvidden fanns ju där. Ifrån myrra till tungotal liksom. Och då ändå lära sig att respektera varandras uttryck, olika förhållningssätt, trots att man en del kände man, vad tusan är det här för någonting? Och då blev min kristna tro ganska bred och personlig. Inte på det viset att det blir, men jag vill inte, den finns i min kammare och jag vill inte prata med någon om det. Men den blev, ja, jag känner mig väldigt trygg i vad den är och vad den inte är. Men den är inte så konform och liksom knuten till ett visst sammanhang. Och jag tror att min pappa var också väldigt noggrann med att just förmedla det. Jag kommer ihåg att vi tror på Gud, vi tror inte på pastor X. Mm. Och det har nog också bidragit mycket. Alla människor är alltså människor. Har han sagt vid mer än ett tillfälle. Och det har nog förskonat mig även i politiken. När man har sett upp till politiska företrädare och mentorer och så. Och människor som har varit väldigt hyllade. Och så upptäcker man att oj, vad är det här för stor brist? Just det, ja. Alla människor är alltså människor. Men vilken kyrka trivs du i idag då? Alltså jag går ju väldigt sällan i kyrkan, ska jag säga. Och en av de senaste gångerna så var jag med mina barn och då själv. Och det blir alltid väldigt speciellt för att då kommer människor, mina barn vet ju inte vad jag gör. De har ingen aning om vad jag jobbar med. Vi får se hur länge det håller. Min son fyller 6 i vår. Så att jag inser att vi börjar nå gränsen här för när det inte går längre kanske. Men människor kommer fram och vill att man ska skriva autografer och min son undrar liksom, varför skulle du skriva på den mannens papper? Ja, men han behövde komma ihåg en sak så jag hjälpte honom att skriva ner det. Så. Men snart förstår ju de vad jag pratar om med människor och jag vill ju då introducera dem till kyrkan. Det har ju liksom varit på Hillsong och tagit med dem till Hillsong Kids och sådär. Men för allra mesta så är folk bara väldigt glada. Men det blir ju också väldigt speciellt att människor blir så glada. Wow, jag blir så glad över att se dig i kyrkan. Det är så. Du beskrev när du var ung att man blir så här peppad när någon som man har sett liksom i offentligheten. Och så försöker jag ju också se det. Och för det mesta så funkar det jättebra. Men det är lite stökigare när man är med barnen, ska jag säga. För då skulle jag bara vilja, det är bara trevligt att folk säger hej eller kanske erbjuder att vi kan dricka kaffet bredvid, men att vi kanske inte behöver prata så mycket om sånt. För jag är inte där i den egenskapen. Jag har ett enormt behov av att få lov att komma till sammanhang där jag bara är jag. Inte partiföreträdaren. Även om jag fattar och till stor del också köper att jag är alltid partiledare på ett sätt. Men just i kyrkorummet vill jag få lov att vara en kyrkobesökare. Alltså alla kyrkor där ute, Ebba, låt henne vara i fred. Alltså hon behöver få vara sig själv när hon kommer till kyrkan. Är inte det helt självklart, Daniel? Jo, men alltså det var ändå så här tankeställare. Inte att jag skulle flyga på någon sådär i kyrkan, men just det här fint ändå att man i kyrkan känner verkligen det här behovet att här får jag vara någon annan än den jag är ute i offentligheten. Liksom. Samtidigt så kan jag ändå förstå att det kan hända, att folk knackar en på axeln liksom, och ja, är du här? Ja, alltså du är mer förstående än mig. Jag tycker att det som kommer nu är faktiskt obegripligt. Jag har liksom blivit avbruten i nattvardskön i en av kyrkorna här i Stockholm.
Alltså, det kanske är en av de känsligaste. Mm. Där man verkligen, verkligen plockar ner garden hela vägen när man ska fira nattvard. Och så är det någon som, hej, är det inte du som är? Jo, men just nu är en lite dålig tidpunkt för att jag har ett litet annat möte going on. Mm. Så, och det är lite speciellt. Och det har gjort att jag inte går i kyrkan särskilt ofta. Det är bedrövligt tycker jag. Jo, men alltså, samtidigt som jag fattar också. Men det gör att liksom... Jag fattar inte. Alltså, jag tycker det är upprörande. Ja, jag verkar förstå mekanismen. Men jag hade också varit så här, liksom, man går i kyrkan och sen bara... Och tjena, det är Jonas Sjöstedt som står i nattvardskön. Och sen så, någonstans där så tappar man det. Och så, man tänker inte på att du liksom också är någon som söker kontakt med Gud. Liksom och, utan man ser liksom den man har sett i offentligheten. Så. Vi har en fråga som vi ställer till alla våra gäster. Och det är, hur har du det med Gud idag, Eva Ors? Det är ju lite grann som när människor frågar sig, hur skulle du beskriva ditt ledarskap? Liksom. Ja, det här är ju värre. Ja, exakt. Men precis, därför då brukar man ju, då är den här klassiska så kontra så här, jag är kanske inte den bästa personen på att recensera mitt eget ledarskap, utan det får du fråga honom. Ni får ställa den frågan till Gud, vad han tycker. Nej, men jag skulle säga att det är bra. Vi vet vart vi har varandra. Jag tycker ändå att det är en ganska bra fråga. Ja, jag tycker också att den är bra. Men för mig så triggar den just... Den går in i kategorin så här... En annan kategori som jag är vanare att få frågor kring. Så att det är ovant att få den om Gud. Men ni får göra något poddavsnitt med Gud någon gång. Ja, men verkligen. Det han får uttala sig om det stämmer. Ja, men att se om han ger samma svar. Om han känner att han vet vart han har mig. Verkligen. Vi ska alldeles strax avsluta. Jag tänkte bara kasta in en ytterligare möjligtvis superplump fråga. Du nämnde det här med att gå runt i varandras kyrka liksom, och att det var både rökelse och myrra och tungotal. Mm. Är tungotal någonting som du utövar? Vi sa ju att vi inte skulle ställa den frågan. Att den var det är ju favoritfrågan. När jag då känner att jag har suttit i liksom politiska intervjuer som ändå då sladdar in på min kristna tro. Därför att man ser att intervjuaren själv har så mycket frågor och tankar med det här med tro. Och borde inte alls ställa de här frågorna i det här intervjuformatet. Jag tycker om att veta vad det är jag ber om. Mm. Hur kommer du fira den här julen, det här konstiga året? Det blir ju, jag har ju precis flyttat igen därför att jag har haft lite fnurra på tråd med ett hus som jag har försökt köpa. Jag har magasinerat ganska mycket utav mina grejer, men har hållit koll på julsakerna, tack och lov, upptäckte jag igår, alla jullådor. Så jag kommer fira hemma och jag bor ganska nära min familj, både min exman och mina föräldrar. Och vi kommer att ha någon slags härlig, rörlig familjekonstellation runt juldagarna där. Så att jag kommer fira lite själv med barnen. Och så kommer vi fira lite mamma, pappa, barn också. Och så kommer vi fira lite med mina föräldrar också. Mm. Tack och lov så är de inte i riskgrupp än. Även om vi kramats väldigt lite under det här året. Och det är nog många som känner igen sig i att det känns ganska eländigt att det är så. Men det blir en liten jul med nära och kära och stort fokus på Birger och Elise som är mina två barn. Underbart. Vi brukar alltid avsluta med att gästen får önska så här en kristen sång eller psalm som vi sen sjunger. Har du någon? Det här är ju också så här svår grej att svara på. För det här kan ju också, apropå frågor man har fått i andra poddar. Vi måste ju sjunga tillsammans med Ebba. Jag vill bara säga att efter Så ska det låta så har jag ju lovat mig själv heligt och dyrt och aldrig mer sjunga igen. Och det gjorde ju sån succé där. Det går ju sådär. Det går sådär, jag har sett dig sjunga fler gånger. Ja, så. Men därför man blir ju... Absolut, Skavlan och allt möjligt. Ja, fråga när de sjunger och sjunger. Hur tidigt de frågade innan sändning om det där, det gjorde de inte kan jag säga. Ja, jag har ju ganska många låtar som i så här perioder spelas mer flitigt än andra. Vad heter han då? Zach Williams och Dolly Parton har ju gjort någon låt som heter There Was Jesus. Den är helt fantastisk. Men är helt hopplös att sjunga själv. Men annars liksom mer
proper lovsång så, så skulle jag säga, vad heter den då? På dig min Gud förtröstar jag. Jag tror att den heter samma sak som i refrängen. Underbart. Ja, den Bosse och Elsa Järpe. Och det vet man ju aldrig i olika sammanhang så här, vad, ja, jag vet precis, eller nej, ingen aning. Så här. Du sa att du, blod och eld. Ja, nej, ja, men den här kan vi. Nu kör vi. Men ni menar på fullt allvar att vi ska sjunga? Absolut. Den är inte jättelätt att sjunga heller. Jo, den är jättelätt. Nu kör vi. Har ni sjungit här på morgonen innan? Ja, hela morgonen. På dig min Gud förtröstar jag, när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. Yeah. Wow. När svårigheter omger mig, så är jag ändå trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Här är natt eller dag, här är på dig förtröstar jag. Gud, du är alltid nära mig. Ingen förändring finns hos dig. Du är densamme igår och idag och i evighet. Du är min framtids säkra grund, du som står fast vid ditt förbund. Min klippa är du, allsmäktig Gud, jag ärar dig. Gosh, tack Ebba. Ja, alltså den här som vi brukar alltid börja. Vi brukar alltid börja skratta när vi sjunger, men den här går inte att skratta bort. Det blev inte cringe då. Det var ju ändå fråga lyssnarna. Ebba, men vi kan väl ändå uppmana folk att också lyssna in originalet om de vill göra en jämförelse mellan olika olika tolkningar kan ge människor olika saker. Olika stark känsla. Tack för att du kom och god jul. Ja, god jul. Det här var alltså sista avsnittet för säsongen och året av Dagens Människa. Men vi hörs och ses 2021. 2021 blir ett bra år, jag känner det.